Hej och välkomna ska du vara tillbaks. Jag har knappt hunnit hoppa in. Nej, du är så trött. Nej. Välkomna tillbaks ska ni vara till ett nytt element, Sky Element. Ja, ska vi dö idag? Nej. Oj, vad tryckte jag på här? Det vet inte jag. Tryckte på F3 jag gjorde. Ja, det gjorde det. Nej, det ska vi inte göra. Nej, vad bra. Förhoppningsvis inte. Jag har fixat lite mer mat här. Ja. Fixat lite mer block för avsnittets avslut är när jag skulle gå upp till det här förbannade skeppet. Mm. Mm. Nu idag så undrar jag om inte jag ska använda såna här stegar. Det tycker jag låter som en utmärkt idé faktiskt. Visst gör du det? Ja, det tycker jag. Det låter som att det är säkrare än att du pratar runt där. Hallå, då kommer ramla ner igen. Nu ta det säkra för det osäkra nu. Varför det? Det är ju så tråkigt! Ja. Att man blir så arg när man dör. Mm. Jo, ja, men det är bara ett spel. Ja, jo, men fan. Det är så onödigt liksom. Det är så tratteria. Mm. Fundera på om inte du skulle kunna komma hit och hälla ut ett vattenblock här någonstans. Hälla ut ett vattenblock? Ja, vi hade en gång en bucket, men den gick jag och dog med. Ja, det gjorde du faktiskt. Ja, det gjorde jag faktiskt. Förbannat onödigt. Ja, hälla ut ett vattenblock så jag kan komma ner på ett lite smidigt sätt här nu. Jag är ganska högt upp så att säga. Det är ju tur att vi har tre järn kvar. Ja, hela tre järn kvar är bra. Det kan jag göra en bucket av. Ja, det kan du faktiskt göra. Det gjorde jag. Vart har vi vatten då? Vad sa du? Fårön, eller vad det nu är. Fårö. Då åker vi till Fårö på Gotland. På Gotland, jajamän. Så här gör vi. Så. Tjoff. Tjoff, tjoff. Den här gången ska jag inte försöka hoppa över och missa. Ska jag bygga en bassäng åt dig? Hopp. Och varför kan jag inte sätta ut den? Kunde jag visst. Åh nej, nu är det en creeper där. Vart vill du ha vatten mot då? Åh, hur fan kunde jag missa? Kom hit då. Kom hit då. Hur har du byggt? Jaha, du slutade bygga stegar. Jag ska ordna lite stegar. Nej, jag har stegar. Det var bara... Ja. Du bara sluta bygga. Nej, jag byggde mig uppåt istället. Åh, så där. Nu så här, nu kommer jag inte dö här i alla fall. I alla fall inte där. Åh. Vart ska du ha vattnet? Någonstans nedanför. Vänta nu, jag måste döda dem här. Så där. Väldigt bra det, Weepy Deep. Mm-hmm. Sätter vi ut lite facklor överallt här. Så det inte spånar saker, tänkte jag säga. Här upp! Så, nu har du vatten här under. Ja. Jaha, det är därför de kom upp. Gör vi så. Vatten under, ja. Ja, väldigt bra. Det. Jag ska kolla nu. Det här skeppet borde vi ta. Det är massa... Ja. Låt flyga iväg. Ja, det hade varit trevligt. Nej, men... Ja, jag såg vattnet. Nej, men jag menar... Det är ett mission att du ska raida det där. Är det? Ja, där. Då ska vi se. Vad fan gör de? Skjuter de på mig? Vad gör de för så för? Ska vi se. De gillar inte dig. Finns det någonting på toppen här? Nej. Jo, det fanns en kista. Wow! Emeralder och diamanter. Mm. Mm. Oj nej. En spawner. Den dödade vi. Behövde vi wool till någonting? Det beror på vad det är för wool. Vit wool. Lime wool behöver vi. Okay. Lime wool behöver jag. Varför behöver vi det? Ska vi se, det går lika snabbt att slå sönder wool med ett svärd som det går med handen. Det känns ju sådär. Förutom att du slösar på svärdet. Ja. Jo, vi behöver faktiskt wool för vi ska göra två nya sängar. Eller ja, göra. Vi kan ju använda dem vi har i och för sig. Men. Ja, det... Så är det faktiskt. Du, innan jag går och dör här, vill du plocka upp lite saker? Det kan jag göra. Risken är överhängande så att säga. Ska vi se. Ramlar de ut där? Kom det ner ett stenblock där nu? Ett stenblock? Vart la du ut det då? Där ligger ett stenblock. Eller det ligger flera stenblock här. Bra. Kommer det ut en diamant nu då? Woohoo! Det regnar emeralder där nu. Slänger du i vattnet eller vart slänger Nej, du? Nej, bakom dig. Där ligger en massa skit, ja. Very nice. Jag vill inte dö med dem. Nej, en diamant och sex emeralder. Jajamän! That's how we roll. Ska vi se. Hur ska vi raida det här skeppet? Jaha, de börjar ju brinna när de kommer upp här, stackarna ju. Kom upp här då. Åh, jäklar! Vad mycket shit det var här nere! Jaså?
Oj, vad mycket shit det var. Mm. Vad mycket shit det var. Berätta mer om din shit. Kan inte de försöka komma upp här då? Hur ska vi kunna rida det här? Vänta nu, vi gör det här smart nu då. Om vi gör så här då, om vi går bort hit där spånen var så hugger vi oss ner här med yxan som är obefintlig eftersom jag har gått och dött med den. Där är den! Fan vad bra jag är. Mm, du har dina stunder. Ja, det har jag faktiskt. Så. Där nere står det någonting. Det är säkert en artefakt. Captain Jack! Captain Jack? Ja, han heter så. Captain Jack här. Det är en svart och vitter skeleton. Ja. Död då, Captain Jack. Varför dör han inte? Så, den har gjort världens tajtaste sovrum. I kill you. Det har du gjort, ja. Bra, det fick en bra där. Jag vill få ner ett block här någonstans. Flytta på dig, kapten. Ursäkta, kapten. Kan du flytta på dig? Ja, han står i vägen. Ska vi rejda det här stället verkligen? Ja. Nu är du kapten. Flytta på dig nu, för jag måste verkligen ner här. Han vill inte flytta på sig. Eller så når jag han inte. För kort. Mycket märkligt. Vi sätter ner ett block här då. Kanske jag kan komma ner till han. Så. Där. Når jag dig härifrån? Eller frågan är, når du mig härifrån? Jag vet inte om du talar med mig eller kapten Jack just nu. Kapten Jack, men jag... Varför kan jag inte... Ohohoho! Jag hittade ett svärd. Vad står det på den här då? Det står... Sharpness 3, Unbreaking 4, Fire Aspect 5 och Looting 2. Where's my treasure, står det. The Captain's Knife. Mm, det tackar vi och bockar för. Ska vi se. Jag skulle vilja slå han, men... Åh nej, nu har jag sketit i det blå skåpet. Vad har du gjort nu då? Nu har jag sketit i det blå skåpet, sa jag precis. Varför gör du... Helvete. Han slog mig så att jag ramlade ner till han. Nu ligger alla mina saker där uppe. Alltså, verkligen alla sakerna ligger där uppe. Ja. Vi skulle behöva göra en gemensam insats! Hur svårt ska det vara att säga ett ord? Ja, det vet inte du. Ja, det vet inte jag faktiskt. Vi skulle behöva göra en gemensam insats. Att ta oss upp där. Mm. Och gå ner och rejda lite... Kapten Jacks. Kapten Jackare. Det enda jag behöver egentligen med mig är ett svärd. För jag kommer dö igen. Garanterat. Nej, men så är det faktiskt. Guaranteed. Ska vi se, har vi ens några saker att göra svärd för längre? Jajamän, här har vi diamanter. Jävligt att det är en massa diamanter som ligger där. Ta en potion och styrka då. Har vi ens det? Ja. Då har vi en kvar. Potion och strength. Jajamän, nu ska ni få känna på. Köpen till här. Jajamän. Vart är du någonstans? Jag är på taket. Kan vi på, sova så... först? Ja. Så. Sen direkt efter vi är klara med sovet, då ska vi flytta sängarna. Det skulle vi gjort Nej, innan. Det skulle vi gjort innan, så det väntar vi lite med. Ja. Det vi gör direkt nu, det är att sticka upp och döda de här. Ta med en kniv eller något. Kniv. De ligger alltså längst in förbi två Wither Skeletons och en jäkla massa andra Skeletons. Ja, jag ska bara slänga ut så mycket som möjligt här. Som, ta med en pickaxe och ett svärd. Pickaxe och svärd är taget. Här kommer jag med mitt stensvärd. Det gör du. Ta inte i så du spricker bara. Nej, det gör jag inte. Det är ingen risk. Vilken så. Fin konstruktion du har gjort här. Det, tackar. Nu ska vi se. Kom här nu. Det är ju så många av dem. Det är en spåner rätt fram på golvet här. Varför kommer det inte... Alltså, hur mycket liv har de här Wither Skeletonerna? Ganska mycket. Nu tar jag strength potion här. Kom här, kapten! Och hur mycket strength får man av en sån strength potion? Det är ju frågan. Oh, han droppet! Jaha, det var mitt diamant som han droppade. Där ligger allt igen. Har du mina... Eller har du mat med dig? Nej, jag börjar ta kött. Nej då. Här är det. Det är två kaptenjackar. Det känns ju lite förfärligt. Det är elakt. Där dog en kaptenjack. Där dog en två kaptenjack. Där dog... Åh, nej, det är tre kaptenjackar! Nej. Fan, är det en spåner som spånar kaptenjackar kanske? Kaptenjackar?
Kan du... Jag har en plan. Du står helt still där. Nice. Ja, men det är för att jag gör saker, så det. Jag skulle behöva lite distraction här så jag kan hämta lite saker. Du hade ingen mat med dig, sa du? Nej, rött och kött har jag. Det är bra, väldigt bra, väldigt bra. Skulle vi behöva mat. Det är lite taskigt med mat, så det. Kan vi ta lite av de här bröna då? Någonting som vi kan få mat av. Det kunde vi inte, nej. Nej. Hej. Oavsett, jag måste ner och hämta mat i alla fall om inte du har med dig mat upp här. Alltså, han är ju liksom lite för hög, så man tycker att jag ska kunna slå honom. Eller hur? Och det var därför jag trodde jag kunde krypa ner halvvägs ner i hålet och slå han. Då träffar jag inte han, men han träffade mig. Vilket också tycker jag är, vilket jag tycker är väldigt, väldigt konstigt att... Otrevligt. Att jag inte träffade han, men han träffade mig. Ska vi se här? Så. Jag la ner en half-slab och... Okej, nu flyttar han på sig i alla fall. Mat var det, ja. Vi har bröd. Jag tar bröd. Ja. Så. Hur mycket bröd behövde du, sa du? Oj, vad de matar mig nu. Har vi någon annan mat än bröd? Här har vi en kokt stek. Vet du vad vi borde göra sen också? Nej. Det var en jaktdöd. Ja, problemet är att det finns ett par till. Jag tror att det finns en spåner där som spånar kapten Jackare. Ja, det känns som det, ja. Men jag står ganska skyddad, i alla fall. Skyddad verkstad. Vi borde egentligen ha satt ut de här villagerna så vi kan trada till oss saker. Om det finns några bra saker att trada till oss alltså. Nu är jag körd däremot. Okej. Okay. Nu ska vi se om jag kan komma upp här. Aj. Det kunde du inte, nej. Alldeles strax. Hade vi några mer tårtor kunde sätta ut för mat då? Nu fick jag kaptens kniv i alla fall. Oj. Det fanns inga mer tårtor. Ja, du fick kaptens kniv i alla fall. Ja. Kommer jag alldeles strax upp igen här. Ska se om jag kan ta med mig några block, typ. Dirtblock. Kan jag ta med mig. Jag satt en kista här uppe på skeppet i alla fall där jag lägger saker nu. Very, very nice. Very, very nice. Just det, var det mat jag skulle göra. Mat. Jag tog med mig lite bröd där. För jag göra bröd i mellan avsnitten helt enkelt. Bröd mellan avsnitten. Check. Raida piratskepp var ju inte så lätt som man kunde tro. Speciellt när man har halvdålig utrustning. Fundera på i mellan nästa avsnitt om jag skulle ta och köra järnet här och bara hitta massa emeralder, diamanter och järn och göra lite bra skit. Lite så faktiskt. Den där skiten lägger vi här i. Det där behöver jag inte mer. Där är ju fan min mat. Då använder jag inte brödet. Är du där nere nu? Jag är nere och slåss som en dåre. Bra där. Här kommer kapten Jack. Oh, han har ju på sig utrustning. Det är därför han är så... Jag skulle vilja gå ner och ta de här sakerna innan sakerna dispånar nämligen. Vi ser, nu är det inte så många kvar. I och för sig spånar de hela tiden. Ja. Så att... Man skulle egentligen köra en YOLO och bara springa ner och hämta... Eller slå sönder... Oh, jäklar. Och slå sönder deras spawners. Ja. Du, jag gör det. Jag lägger ifrån mig allting här. Har du något? Har du någon? Hej. Du, vänta! Vart är spawnersarna? Precis här under. Typ. Ja, men fixa så här då. Fan, varför gjorde vi inte så här från början? Nu ska vi se här. Rotten flesh. Då behöver vi komma ner här på något sätt. Wow! Där var det någon, ja. Kolla nu. Ska jag köra en YOLO här? Do it. Nu är kapten Jack här. Kapten Jack! Se om jag kan locka till med dem. Oh, fuck. Jag gör en YOLO. Jag gör en YOLO. Nej, jag dog innan YOLO var slut. Jag kommer rätt upp igen. Det enda man behöver göra är en YOLO och få bort en eller två spawners. Så är det ju lite lättare sen. Check. Har du någon pickaxe med dig? Jag har en stenpickaxe här. Oh, jag fick nästan inte sönder en spåne med en diamantpickaxe. Nej. Eller rättare sagt, jag fick inte sönder en spåne med diamantpickaxen. Nu är det kört. Här upp! Det är nu man skulle haft en säng här uppe. Ja. Men jag har fixat en ganska bra position där man kan slå ganska mycket ändå. Jag skulle vilja veta vart någonstans jag dogade med... Var det i närheten här någonstans? Nej. Jag vill ha det tillbaks
min diamant... diamant pickaxe. Mm. Ska vi se. Vill jag ens jobba? Frågan är, vi skulle bara gått ner båda två och mörsat alltså. Ja, nu är Jack på mig. Och kom igen då. Aj, aj, aj. Det är han, ja. Plopp, så. Plopp, plopp. Jag fick med mig... Inte så mycket. Nu skjuter de på varandra där nere! Det är bra. Awesome! Det är jättebra! Wow, här kommer Jack upp. Vad gör du här, Jack? He's jacked up. Frågan är varför han är så stark också. Det är för han är ett widdersklätt. Ja, men jag menar... ja, okej då. Han är ju superstark. Där drog en Kapten Jack. Jag skulle behöva gå ner och... Om jag lockar till den här... Ja. Yeah. Kan inte du... Ja, har du fail på dem nu? Nu kom det en Jack till. Ja, det är tydligt. Åh, spring! Kom upp här. Fick du någonting? Vi ska se. Jag är vidrad så att jag ska slänga in allt utom kniven. Där ligger pickaxen. Rätt ner där, här borta. Jaha, nu hoppar du ner igen. Ja. Kom närmare! En man får nästan plocka upp sakerna och springa så man kommer en liten bit och sen fortsätta igen liksom. Som sagt, glad att det inte finns death counter. Det är det jag. Det är jag med faktiskt. Oj, där kommer bil. En bil? En pil! Jaha. Fick du upp den där pickaxen eller? Ja, sen så dog jag ju. Det gjorde jag. Man kan göra sig en fuling också, att man bygger block så att man bygger in sig där nere. Ja. Funderar på att göra det faktiskt. Åh, där ser jag kniv. Det gör du, ja. Mm. Kommer jag göra en liten... Kommer jag göra en liten fuling här? Fick jag... Ja, men det är väl inte en fuling, det är strategi. Ja. Varför gjorde du inte så här från början? Det vet inte jag. Nej. Har du en pickaxe här nu? Nej, utan jag är på väg upp igen. Ska vi se, har vi någon pickaxe? Vad fan gör du här uppe, zombie eller skelett? Skelett i det. Så. Har du en... Har du blockat den vägen nu? Vad sa du? Du har blockat den vägen. Ja, bara en liten sekund, för jag måste ha någonting att göra en pickaxe av. Nu kommer du upp den vägen, eller? Det är tanken. Åh, där hittar vi en kista. Jag blockade ju här så att du inte ska komma upp här. Du får döda. Så inte jag ska komma upp här. Nej, så att inte någon ska komma upp där. Jag tror jag hade klarat annars. Ja, det är mycket möjligt. Men eftersom du säger så här, du har blockat det här nu och jag säger ja. Och då hoppar du ner i alla fall, vilket jag undrar. Jag tänkte jag hinner förstöra den innan. Men det gjorde jag. Nej, det gjorde faktiskt inte. Ska vi se ifall det går att göra... Så där gör man, ja. Mm. Oj, aj, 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 aj. Det var ju dumt gjort. Vilket jävla äventyr du. Vilket äventyr. Du, nu har jag gjort en sån här liten fuling. Ja, jag ser det. Ja, fuling och fuling. Jag fick in dig själv. Ja, men alltså det här var det absolut bästa jag kunde göra nu, känner jag. Ja. Hej, hej! Oj, jäklar, här var det... Oj, oj, vad jag studsar runt. Nej, men här studsar du faktiskt runt. Åh, så nära. Nej! Så nära. Men nära skjuter ingen hare. Det har vi kommit överens om. Mm, det är helt korrekt. Här är Kapten Jack. Du står så jäkla bra här. Han bara väntar på att bli dödad. Vad skönt. Har vi fått... Hur många spawners har vi fått nu förresten? En har jag tagit. Då har vi fått en. Ska vi se vart den andra spawnern är då? Är den här, tror? Nej, det var den. Nej, men du figgen! För hur kommer de med Per? Har du tagit sönder ett block där uppe nu? Ja, där. Åh! Jag måste ju ha ryggen fri. Så gör vi. Nej, det gör vi inte alls det, för att det har varit jättemörkt här. Ja, vi måste tända upp här uppe också. Åh, oh, så där uppe. Awesome. Kan du försöka att inte... Jag fick ett par pilar och ben. Så. Nu ska vi se, nu är det en Kapten Jack här. Mm. Kan du blocka där så att du... Jag har blockat nu. Bra. Gjorde jag det så fort jag sprang upp. För jag behöver... Gör så här. Jag behöver döda den här spånen som är där borta. Oj, jäklar, vad de... Figgen! Ja. Arseltratt.
Jaha? Jag blockade inte för bakvägen. Jag är så jävla arseltratt. Ja, det är jag. Chris Whippet was slain by Captain Jack. Jag är en sån slain. Du, nu är det natt. Ja, nu är det natt faktiskt. Kom, vi går ner och sover. Jag kommer alldeles strax. Du kan flytta sängarna till nya huset. Ja. Det kan jag göra. Sen vill jag gärna springa upp så snabbt som möjligt eftersom jag har saker som ligger och disponar. Ja då. Du har ju tog den korta vägen. Ja, och där hade du tagit bort sängen precis. Båda sängarna har faktiskt tagit bort. Ja, homebed is missing or obstructed. Så att jag kommer alldeles strax. Jag är i questrummet nu. Ja, men du bara klicka på knappen så är du här. Ja, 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 jag ska springa dit. Också. Låter som att det är mil bort liksom. Ja. Oj, vad långt bort det var, fick en. Här står det slain, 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 slain. Mm. Gud, vad dåliga vi är. Mm. Det är faktiskt kaos på den här förbannade ön. Det är kaos på den här förbannade ön. Det är roligt att se en ny arga. Ah! Vet hut, människor. Så är det faktiskt. Ja. Nu ska vi se här. Kan vi inte bara... Vad gör du nu? Jag skulle bara kolla grejer. Jag skulle ja. Jag tar med en klump kaffe. En klump kaffe. En klump kaffe. Du hade iskaffe så att säga. Åh, det sprutar upp kaffe i ögat på mig. Åh, åh vad skönt. Det är bara för det blir sånt där tillbakasugskvätt när man ställer ner muggen. Till exempel när man ska dra ner muggen från ansiktet. Tillbakasugskvätt. Så där sätter vi... Wow, vad gör du här? Usch, usch på dig. Uschli pushli. Ischli pischli. Nu fick jag tillbaka mina saker. Ja, det gjorde jag faktiskt. Nu ska vi se. Nu har jag ju naturligtvis inget block här. Vart är du figgen? Jag är här och försöker haxa en kista. Oh, crap, runis. Så. Ha, vad sa du? Haxa en kista? Ja, det var en massa iron och gold i den. Kan du... Det var en kista under trappen nämligen. Kan du slänga ner lite block åt mig? Ja, jag har 3 stycken. Nej, men mer än 3 helst. Ja, du får börja med dem. Så. Ja, men det ligger ju i kistan, fick jag. Ja, det gör det faktiskt. Och köp. Så. Tackar, tackar. Jädra äventyr dig. Jag vet inte om jag tycker om sådana här äventyr. Där man går och dör hela tiden. Så där. Och äventyret fortsätter framåt. Sakta men säkert. Ja, det är jag faktiskt sagt, men säkert. Ofantligt korkat. Ja, det var lite dumt faktiskt. Whippity. Det var jävligt dumt. Även, du byggde ett blockfel. Ja, men snälla någon! Kan jag åtminstone få hinna sätta ut blocket innan? Så. Ska vi se här. Jag är inte van med att ha den brukar vara där. Fan, jag har inte... Det kan inte bara sätta facklor uppe på spånar. Jag har ingen kontroll. Jo, det kan man ju, men fan, vi vill ju ha bort dem. Ja, jo, men om man börjar så och sen, vad heter det? Död! En spånare är borta. Hur många spånare har vi kvar då? 1 miljard. Det tror jag inte att vi har. Nej. Men vi har i alla fall en spånare kvar, det vet vi. Det vet vi. Så nu ska du dö, Kapten Jack. Kapten Jack, är det inte en låt som går, Kapten Jack? Jo. Hey, då, Kapten Jack, everybody, Kapten Death. Just det. En gammal techno-tjusan. Nu dog du. Ja, men det var planerat. Det var det. Planerat dödsfall av figgen. Yes. Det är min, mitt debutalbum kommer heta Planerat dödsfall. Nej, men vad fan, nu är jag här igen. Nej, men vad fan. Sluta upp med det där. Så. Jag har fjolat så för. Nej, men vad håller jag på med? Jag vet inte. Så, jag försöker bygga mig in här. Längre och längre in här. Men du, vart är det någon som är det ens en tillspånare? Jo, det borde det vara. Ja, det borde vara det, men jag hittade det ju inte. Där är du, Kapten Jack. Där är spånaren! Nice! Där är den sista spånaren nu. Åh, oh, shit. I den där... Det var en artefakt, va? Var det inte det? Vänta. Jo, ja, kaptenens kniv var det. Ja, men den har jag. Nu ska vi se vart ni är. Är det någon mer Kapten Jack där borta? Inte vad jag såg. Då kör jag en YOLO här. Så, jag har tagit upp kniven i alla fall. Bra där. Åh, oh, shit. Jag behöver lite mat, Viggen. Vi kan försöka undvika att äta upp brödet.
Ja, det kan vi göra. Skulle det ta så här jävla lång tid att bara raida det här stället? Det är helt ofantligt korkat. Ja, det är det. Vad är det, det? Så. Det är ingen kapten jag kvar. Och det är ett skelett här. Så. Då vet jag, nästa gång vi går ner i en sån här grej. Och ja. Ett skelett här! Ja, det har vi kollat på fel. Så, nästa gång vi går in i en sån här grej. Ja, då bygger vi oss in så här. Ja. Det här hade vi kunnat gjort på 5 minuter istället för 25 minuter. Gott folk, nu har vi raidat piratskeppet. Booja, mother truckers. Vi får för questen också. Åh, shit. Nu tar jag med mig rubbostubb härifrån. Ja. Sätter ut lite facklor. Så att vi kan undvika att spåna mer skit här medan vi är borta. Nu tömmer jag kistan här uppe och går och lämnar hemma. Ja, töm och glöm. Töm och glöm. Ska jag även ta questen kanske då? Yes. Eller det kan du göra. Jag kan göra. Har du tömt allting där uppe nu? Ja. Very nice. Vad hette den questen? Den heter någon Raid Pirate Ship tror jag eller något sånt där. Det gör den, ja. Ja. Ska vi se här. Raid Pirate Ship, säger du? Jag är ganska säker på att Raid One of the Pirate Ship och sen är den som är Raid All. Find Artifact, Coal Miner, The Wither Slayer, The Dragon Slayer, Library, Experienced Raider. Det är mycket möjligt. The Time Lord, The Fisher. The Cowtipper, du, jag måste ha den questboken om jag ska kunna se vad jag... kunna se vad grejerna heter. Ja, och vad man gör. Kan vi se här. Raid one of the many dungeons. Är det den eller? Det har vi gjort. Ja, jo, det vet jag ju. Enchanting room requires bla bla bla. To be an official miner you need to mine coal. Proper house. Find a sand island. Summon and kill the wither. Hell. End island. Wool. Och fy fan, vi får 50 diamanter om man hittar alla wollar. Woolaboo. Find abandoned library. You need to acquire 10 ladder. Har vi det? Ja, jag jobbar på den. Completed the raid request. Go for this quest. You just need to raid 7 dungeons. The first one for the raid. Raid does not count. 11 dungeons ska vi raida. Herregud, hur många har vi raidat? En. En? Nej, vi måste ha tagit mer. Om det, det stod om det är en spawner och... Ja, men ja, jag vet inte. Collect 10 fishes to be an official fisherman. Här, to become a treasure thief, you need to raid one of the pirate ships in the sky. 5 diamanter. Quest 20. Quest 20. Ska vi se. Tar vi quest 20. Quest 20. Woho! 5 diamanter! Yay! Så vi wastear bara 5 diamanter här nu idag. Minst. Oh shit. Ja, så är det faktiskt. Ja, det känns som att jag måste ta och... Andas lite nu. Gott folk, glöm nu inte att lämna en tumme upp. Glöm heller inte att prenumerera och kommentera så ses vi helt enkelt i nästa avsnitt. Det gör vi! Hej då! Hej! Big. Whip! Big whip.